Så här får jag lägga upp min allra första video. Eller andra, jag kommer inte ihåg riktigt, men jag började med YouTube, så lägga upp den här då i november 2016. Det var en video från sommaren i året i alla fall, när jag hade filmat från den här bryggan precis. Jag står här igen och den här båten går fortfarande över här. Det är Söder Mälarstrand, andra sidan. Jag skulle inte lägga ner den, men den går än i alla fall. Det drog inte lika mycket folk som de hade hoppats på. Nu är det inte så. Jag tycker det var trevligt att jag får åka den också. Den har jag också lagt upp en tur från det. Men det här var i alla fall min första eller andra bil som jag lade upp. Stadshustornet. Riddarholm och Riddarholmskyrkan här. Och Storkyrkan där bakom. Tyska kyrkan. Någonstans också. Och där bakom har vi Slussen. Jag håller de fortfarande på att bygga om. Kommer vi här till Mariaberget. Och där har vi Münchenbryggeriet. På den tiden var det Riddarfjärdsgymnasiet här, där jag skulle ha gått på medialinjen om jag hade gjort det. Men det gjorde jag inte. Här bakom har vi Skinnarviksberget, där jag också har en film från. Det är lite folk där uppe nu också, som ni ser. Här är då Söder Mälarstrand. På andra sidan är den här båten går över. Nu har vi Höga Lidskyrkan. Här kommer Långholmen då. Vi går inte att filma mot solen, men sen har vi då Västerbron längre till höger där. Man ska gå upp hit någon dag igen och filma med bättre upplösning än vad jag filmat tidigare videos här uppifrån. Gjort ett staket där nu, det är tak och allting liksom. Jag tyckte det var trevligare förr när man liksom, när det var öppet, man kunde gå upp till våning 2 också. Med båtar i alla fall. Norr Mälarstrand är det som sagt. Så ser det ut.